Covid-19-viruset berör oss kristna på många sätt. Sedan ett drygt år har vi inte närvarat vid mässfirandet i kyrkan, samtidigt som det kommer rapporter om ett stort antal präster och ordensfolk som har avlidit under de mörkaste månaderna av coronapandemin. Listan av avlidna och svårt sjuka är långt och växer kontinuerligt, samtidigt som man allt oftare hör talas om post-covid-symptom och långtidsbesvär hos både vuxna och barn. Vi har hamnat i en tredje våg och måste hantera aggressiva virusmutationer. Enligt WHO är ett vaccin det enda sättet att stoppa covid-19-pandemin. Vi ska ikväll belysa den etiska bedömningen av vaccinkandidater. Det finns många etiska aspekter. Det som får mest uppmärksamhet är vem som får stå främst i vaccinkön. Ibland talas det även om hur vi kan se till att fattigare länder får tillgång till vaccin. Sen talas det om vaccinets säkerhet samt risken för biverkningar. En aspekt som så gott som aldrig behandlas i det offentliga Sverige är den potentiella användningen av celllinjer som har sitt ursprung i en abort och som används vid utveckling, produktion eller testning av ett vaccin. För oss kristna och katoliker är detta mycket relevant när vi menar att det ofödda barnet måste respekteras som en människa ända från första början av dess liv, det vill säga befruktningen. Och att abort är ett allvarligt moraliskt ont. Har vi som mottagare av vaccinet ett ansvar för dess ursprung, eller kan vi tala om olika ansvarsgrader? Räddar vi människoliv genom att vaccinera oss? För att belysa vad katolska kyrkan säger om det har vi bjudit in fader Andres Bernard. Han är doktor i moralteologi med tyngdpunkt på bioetik. Han är även ortopedisk kirurg. Dessutom är han präst i Stockholms katolska stift. Sen sin prästvigning har han ägnat sig åt pastoralt arbete, men alltid med ett öga på moraliska frågor gällande bioetik. Innan vi fördjupar oss i den katolska synen behöver vi få bättre förståelse för hur viruset och vaccinet fungerar. Därför har vi bjudit in två medicinska experter. Katarina Leblanc, hon är professor i klinisk stamcellsforskning samt klinisk hematolog vid Karolinska institutet. Hon är även ledamot av Kungliga Vetenskapsakademin, liksom ledamot av Påvliga Akademin för livet. Katarina forskar för närvarande om behandling av allvarligt sjuka patienter med covid-19. Och sen har vi Gustav Ekelin Lindgren, som är legitimerad läkare och filosofidoktor samt forskare i vaccinimmunologi vid Karolinska sjukhuset. Seminariet arrangeras av Respekt, katolsk rörelse för livet, i samarbete med Katolsk Forum. Mitt namn är Benedikta Lindberg och jag är generalsekreterare för Respekt. Tekniken sköts ikväll av Claudia Hamrich från Katolsk Forum. Har du frågor går det bra att ställa dem via chatten. I mån av tid kommer vi ta upp dem. Om du skriver din mailadress kan vi mejla ett svar i efterhand. Sedan vill jag även uppmärksamma att seminariet kommer att spelas in. Men nu vill jag först be kardinal Anders Arboredius, biskop av Stockholms katolska stift, att rikta några ord till oss. Tack så mycket. Jag tror att många är tacksamma för den här möjligheten att reflektera inför Guds ansikte om sådana här viktiga frågor. Pandemin har varit en tid av svårighet, isolering, men också av djupare reflektion inför livets olika sidor. Och jag tror att för många människor har det faktiskt öppnats en dörr till livets innersta mysteriet, mötet med den Gud som har skapat oss
och som är med oss under vår färd genom livet. Och i en sån här tid av svårighet sätts människan på prov. Man brukar ju säga att både det bästa och det sämsta kan komma fram i den här situationen. Och vi hoppas ju som kristna att det för många har blivit en slags omvändelse till fördjupad reflektion, bön, men också till kärlek till nästan. Och det här problemet som vi nu ska ta upp ikväll berör ju väldigt mycket det. Var går gränsen för vår kärlek till nästan? Går den i vårt eget hjärta? Går den i våra val? Eller står vi öppna för denna gränslösa kärlek som finns i Guds hjärta för alla människor? Så jag hoppas att vi tillsammans här ska fördjupa vår insikt i dessa viktiga och svåra frågor. Och att vi också på egen hand ska kunna ta vårt moraliska ansvar för hur vi beter oss i en sån här tid. Där en smitta sprids och vi ställs inför olika valsituationer. Vi vet att för många av oss är det svårt att acceptera att vi kan vara så få i en kyrka. 8 personer i Uppsala domkyrka eller vår egen domkyrka. Och därför är det ett ständigt sökande efter etiska vägledningar som vi delar naturligtvis med alla människor. Men vi vet ju att vi genom evangeliet och kyrkans tro kan få hjälp att fatta etiskt mogna beslut. Så jag gläder mig tillsammans med er att vi får lyssna på dessa kloka experter som vill vägleda oss både i det etiska och i det medicinska forum där vi befinner oss. Tack för att vi får vara med här ikväll. Tack biskop Anders. Då går ordet vidare till Gustav Lindgren. Ja, tack så mycket Benedikta. Då ska vi se, ska vi få upp föreläsningen här. Så, hej alla. Hoppas allt är bra med er som lyssnar. Mitt namn är som ni fick höra Gustav Lindgren och idag kommer jag hålla en kort föreläsning på ungefär 15 minuter som förhoppningsvis kommer ge en bra förståelse för hur vaccin fungerar. Och så tänkte jag ta upp några vanliga missförstånd. Jag är läkare på Karolinska universitetssjukhuset där jag för närvarande forskar i en omfattande covid-19-vaccinstudie hos immunosupprimerade patienter. Och har tidigare disputerat på vaccin och mer specifikt mRNA-vaccin. Så varför finns det intresse att prata om covid-19-vaccination? Jo, covid-19 är som ni vet en livsfarlig sjukdom som orsakas av ett virus som heter SARS-CoV-2 eller coronavirus i folkmun. Det finns inget botemedel mot sjukdomen, även om vi nu är bättre på att behandla de konsekvenser som sjukdomen orsakar. Och trots sjukvård kan sjukdomen leda till döden eller ge men för livet. Så hur kan vi skydda oss? Det är självklart viktigt att följa de rekommendationer som finns kring distansering, stanna hemma om du är sjuk, tvätta händerna och ha munskydd på. Men trots dessa åtgärder och lockdowns i andra länder så blir vi inte av med smittan och många människor fortsätter att dö i covid-19. Vaccination kommer därför vara nödvändigt för att på bästa sätt ta oss ur den här krisen. Idag finns 4 godkända vaccin mot covid-19 i Sverige. Pfizer-BioNTechs vaccin och Modernas vaccin som båda är mRNA-vaccin. Vi kommer senare till lite mer om vad det betyder. Och så AstraZeneca och Janssens vaccin som är viral vektorvaccin. Bara AstraZenecas vaccin är pausat som en försiktighetsåtgärd där Folkhälsomyndigheten väntas komma med ny information strax kring detta. Men överlag är alla dessa vaccin mycket säkra och ger mycket bra skydd. Så hur har det historiskt sett ut med vaccin? Det är svårt att säga precis när vaccination började, då det kommit för så länge sedan och utövats i många olika former. Men många är nog överens om att det tydligast började då Edward Jenner vaccinerade en pojke med kokoppor för att skydda mot smittkoppor. Ett dödligt virus som tog livet av ungefär 1/3 av de som blev infekterade och kunde orsaka blindhet och fula ärr hos de som överlevde.
1921 upptäckte det första adjuvanset alum, en typ av aluminium som kunde förbättra vaccinsvaret. Dessa hjälpande ämnen i vaccin kallas adjuvans. Säkerhetskraven på adjuvans är mycket höga, men trots extensiv forskning godkändes världens andra fortfarande använda adjuvans 1998 när MF59 blev godkänt att användas i influensavaccin. 1980 förklarades smittkoppor utrotade av WHO, något som var helt beroende av en världsomspännande vaccinationskampanj och kan ses som en av mänsklighetens största bedrifter. Under 2000-talet så utvecklades flera nya typer av vaccinteknologi, bland annat mRNA-vaccin, som möjliggjordes på grund av kemiska förbättringar för att stabilisera mRNA. Mer om mRNA-vaccin senare. Förutom den fantastiska bedriften att utrota smittkoppor har vi nästan helt utrotat sjukdomen polio. Här är en graf som visar utrotandet av polio i USA efter att vaccination infördes 1955. Det finns flera liknande exempel på hur vaccination drastiskt har minskat antalet sjuka i allvarliga infektionssjukdomar. Det skräckinjagande ljud som ett barn med epiglottit gör när det inte kan få luft är för att struphuvudets lock är infekterat med bakterier är nu så sällsynt att de flesta doktorer aldrig hört det, helt tack vare vaccination. I USA utrotades senast röda hund 2004, ett hemskt sjukdom som smittar ofödda barn och orsakar missbildningar. Mässling, stelkramp, listan bara fortsätter på hemska tillstånd som tidigare orsakade enormt lidande, men tack vare vaccin är dessa idag rariteter som drabbar få. Det ställs extremt höga krav för att godkänna vaccin, även i dessa desperata tider. Först inhämtas data från laboratorium med bland annat djurförsök och därefter gör studier så kallade fas 1-studier där få människor vaccineras med låg dos av läkemedlet för att sedan efter visad effekt kunna ökas till den tänkta dosen. Därefter visas att vaccinet fungerar i en liten och sen större mängd människor. Säkerheten utvärderas kontinuerligt genom dessa studier. Som alla här vet fungerar vaccin genom att skydda mot att drabba mot en specifik sjukdom. Men hur går det egentligen till? Jag tror en fördjupad kunskap om detta är nyttigt för att ta bort mycket av den mysticism och oro som vaccin kan skapa hos vissa. Vaccin försöker efterlikna det som händer i kroppen vid en infektion. Det vill säga hur kroppen utbildar immunförsvaret efter att ha blivit smittad så den kan bota sig själv och inte bli sjuk igen. Men hur kan kroppen utbilda sig själv när vi ger ett vaccin? I kroppens benmärg skapades hela tiden nya celler, bland annat B-celler, som producerar antikroppar som skyddar oss mot sjukdom. Eftersom kroppen inte kan veta vilka nya virus och bakterier som dyker upp runt om i världen så tar det säkra för det osäkra och producerar en massa olika B-celler som är duktiga att hantera alla möjliga olika problem. I det här exemplet så har vi 3 stycken B-celler som har antikroppar. Vi kan låtsas att den blåa antikroppen högst upp råkas vara effektiv mot rabies, den röda i mitten mot influensa och den gula längst ner mot covid-19. Problemet kroppen har är att det inte finns så få av varje enskild B-cell och så få av dessa antikroppar att det inte räcker för att skydda mot sjukdom. Så efter coronaviruset har infekterat individen och haft möjlighet att orsaka skada och till och med död, så kommer den B-cellen som råkas vara effektiv mot corona inse att den är behövd. Den kommer att dela på sig och öka massivt i antal. Och istället för att ha enstaka B-celler som är effektiva mot corona har vi nu massvis med B-celler som producerar de antikroppar som förhoppningsvis botar sjukdomen hos den sjuke och ger skydd mot att bli infekterad igen. Vaccination fungerar på samma sätt som vid infektion. Vi berättar för kroppen vilken B-cell den måste producera mer av så att vi kan få massa skyddande antikroppar mot sjukdomen.
Så här har vi en gul B-cell mot corona ner till som inte hjälper för skydd. Men efter vi har gett vaccinet. Så vet kroppen att den ska göra mer av den B-cellen och mer av antikropparna som skyddar mot corona. Så att vi inte blir sjuk i corona. Så det är samma scenario som vid en infektion, förutom att vi inte riskerar att bli sjuka och dö eller få men. Det här för oss fint in på ett missförstånd hos många som tror att vaccinet ger en släng av sjukdomen. Men så är inte fallet. Om du stöter på coronaviruset så riskerar du att bli sjuk med allvarliga konsekvenser. På samma sätt, om du möter på en hel tiger så befinner du dig i en farlig situation. Tigern kan riva och bita dig för den har klor och tänder, men också för att den har en hjärna, lungor, ett hjärta och så vidare. Utan hjärta eller hjärna kan tigern inte orsaka dig skada. Skulle du stöta på en tigersvans så kan den inte skada dig. På precis samma vis kan ett protein från coronaviruset som finns i de vaccin vi ger inte orsaka coronavirussjukdomen. Proteinet är bara till för att kroppen ska välja ut rätt B-celler och veta vilka antikroppar den ska ge mer av så att du blir skyddad. De vaccin som finns idag i Sverige är av antingen mRNA-typ eller viral vektortyp. Det är olika typer av information som berättar för kroppen vilket protein det ska producera. I det här fallet ett coronavirusprotein så att vi vet vilka antikroppar vi ska tillverka mer av. Men när de här båda vaccinen, antingen mRNA-vaccin eller viral vektorvaccin, går in i cellen så går de inte in i arvsmassan. De påverkar inte ditt eget DNA. Utan de translateras till ett protein som sedan hjälper kroppen att veta vilka antikroppar den ska producera mer av. En annan förståelig oro är för narkolepsi med tanke på att det eventuellt funnits ett samband med influensavaccination tidigare och mot fågelinfluensan och narkolepsi. Det sambandet var inte säkert kunnat visats och det man vet är att om man fick influensasjukdomen så var sannolikheten att få narkolepsi högre. Narkolepsi, om det orsakas av vaccin, kan ses som en autoimmun sjukdom. Autoimmuna sjukdomar uppstår när kroppen misstar kroppsegna protein för farliga protein. Och de här sjukdomarna är ovanliga. Och det finns inget som tyder på att covid-19-vaccin skulle likna strukturer i kroppen som skulle ge upphov till narkolepsi. Dessutom så är infektion med covid-19 mycket mer inflammation än en vaccination. Och sannolikheten för allvarliga biverkningar med infektion är mycket högre än med vaccination. Så vilka budskap ska man ta med sig? Jo, covid-19 är en livsfarlig sjukdom och de som överlever sjukdomen riskerar att få men för livet. Vaccin mot covid-19 är säkra och effektiva, så vaccinera dig och rädda liv. Vaccinet går inte in i arvsmassan. Det bästa vaccinet är det som du blir erbjuden, helt enkelt. Vaccinera dig om du får chansen, och rädda dig själv och rädda dina nära och kära. Tack så mycket och ta hand om er. Tack så mycket, Gustav. Då ger jag ordet vidare till Katarina. Tack så mycket, Benedikta. Jag ska också berätta lite som vetenskapligt, precis som Gustav precis har gjort. Coronavirus vet vi är en familj av små RNA-virus som är kända sedan länge för att infektera både djur och människor. Coronavirus orsakade både SARS-epidemin för 20 år sedan och MERS-epidemin för 10 år sedan. Det ser jag lyckas inte.
Det funkade inte för mig med tangentbordet heller. Om, nej, om du klickar med musen så funkar det. Ja, en sekund. Så. En ny mutation av coronavirus rapporterades första gången i Wuhan i Kina i december 2019. Det stod snart klart att det nya viruset var smittsamt och att det kunde spridas både till och mellan människor. Symptomen inkluderade feber, hosta, tecken på luftvägsinfektion, men också en karaktäristisk förlust av smak och lukt och ibland bara buksmärta, illamående och diarré. Senare fick vi veta att många som är smittade av corona har mycket milda symptom eller inga symptom alls. Det nya viruset är väldigt smittsamt och har på bara ett år spridit sig som en löpeld till alla världens hörn. Hittills har den gjort över 100 miljoner människor sjuka och dödat över 2 miljoner. Även Sverige har drabbats hårt med över 13 000 döda. Symptom från luftvägar är det vanligaste, men receptorn som viruset använder för att infektera våra celler, den finns i de flesta delar av vår kropp, så viruset kan infektera många vävnader och organ. Barn verkar ha mestadels en mild sjukdom, medan andra grupper löper stor risk att utveckla svår covid-19-sjukdom. Riskfaktorer har vi hört inkluderar äldre, löper högre risk för svår sjukdom. Även personer som har andra sjukdomar som typ 2-diabetes, hjärtproblem, övervikt, kronisk njursjukdom eller lungsjukdom. Vi är lyckligt lottade att leva i en tid då modern vetenskap och moderna tekniker tillåter utveckling av ett vaccin på så kort tid. För ett år sedan tror jag ingen förväntade sig att det skulle vara möjligt. Att utveckla ett effektivt vaccin tar vanligtvis år eller årtionden. Bara ett år efter att coronaviruset uppkom så har viruset identifierats. Vi vet hur det ser ut. Vaccinkandidater har identifierats. Vaccinkonstruktioner har skapats. Tillverkningen har skalats upp för att producera vaccin till miljontals människor. Fas 1 till fas 3 studier har genomförts och data rapporterats i vetenskapliga publikationer. Flera vaccin har nu kommit eller är på väg. De är lite olika när de ska lära kroppen att känna igen viruset och oskadliggöra det. Vaccinet ska tas fram, ibland genom odling, och effektiviteten hos vaccinet ska testas på laboratoriet. I mer än 40 år har cellinjer använts i laboratorier för att studera vacciner och ibland för att producera dem. Cellinjerna är konstruerade för att växa på obestämd tid. De här cellinjerna har använts för utveckling av många vanliga och viktiga vacciner, inklusive vaccin mot gulsot, hepatit, röda hund, varicella, det vill säga vattkopper, bältros och rabies. Anledningen till att de här cellinjerna har använts så omfattande är att de är robusta och väl karaktäriserade. Viruset växer bra i dem och cellinjerna har validerats för säkerhet av tillsynsmyndigheter. Ursprunget till cellinjerna är fostervävnad från specifika aborter. Fostercellerna har genetiskt förändrats till cellinjer som kommer att växa för alltid. Jag vill betona att aborterna inte utfördes för vaccinutveckling. Det finns inga kroppsdelar eller fostervävnad kvar, bara de genetiskt modifierade cellerna. Det är viktigt att förstå att låta sig vaccineras med de här vaccinerna innebär inte att man samtycker till framtida aborter. Och det leder inte heller till aborter. Vatikanen har varit tydlig med att acceptera vaccin är avlägset från att aktivt delta i aborter
och därför moraliskt godtagbart med tanke på de stora fördelarna som vaccin har. Som vi hörde av Gustav så är många vacciner på väg och det här är bara några av dem. Användningen av fetala cellinjer skiljer sig mellan de olika vaccinerna. Pfizer och Moderna använder fostercellinjen HEK293-celler i testen när de testar effektivitet av sina vacciner. Medan AstraZeneca och det ryska Sputnik till exempel använder fostercellinjer vid tillverkningen av vaccinet. Johnson & Johnson, Janssen Silags vaccin som vi kommer till lite mer sen, använder en egen fetal cellinje som heter PER-C6. Pfizer och Moderna var först med att visa sina vetenskapliga data. Fas 3-studierna publicerades strax före nyår. Figuren visar resultaten från Pfizer-försöken. Resultaten är väldigt lika i Moderna-studien och visar ett mycket effektivt skydd från sjukdomen efter vaccination. Att veta hur länge skyddet varar, det kommer kräva lite längre uppföljning och ta mer tid. Men Pfizer har nyligen publicerat en uppföljningsstudie där resultaten fortfarande är lika lovande. Biverkningarna inkluderar vanligtvis smärta på injektionsstället men kan också inkludera milda symptom på sjukdom som muskelsmärta, huvudvärk och trötthet. Ibland också feber under den första dagen eller två. Allvarliga biverkningar är sällsynta. Resultat med det ryska Sputnik-vaccinet har också nyligen publicerats i vetenskaplig tidskrift och också det visar på ett gott skydd hos vaccinerade individer. Det vaccinet är godkänt i flera länder och en ansökan om godkännande i Europa är inskickad. Även AstraZeneca har publicerat data, men de data är lite mer otydliga och utgörs av en preliminär analys av 4 olika studier i olika länder. När myndigheter godkänner vaccin så har de vanligtvis tillgång även till ytterligare data från företaget som ännu inte publicerats och är tillgängligt för allmänheten. Ytterligare data från en studie i USA presenterades igår och visade ett mycket gott skydd. Däremot är skyddet mot den sydamerikanska virusvarianten, som vi ännu inte har så mycket av här i Sverige, i alla fall inte just nu, sannolikt inte lika bra med AstraZeneca-vaccinet som med Pfizer och Moderna. Ska vi inte ha AstraZeneca i så fall då, eller? Eller hur det hon säger? Jag kör på. Allvarliga biverkningar av Astras vaccin har diskuterats senaste veckan. Det rör sig om ovanliga blodproppar. Sådana blodproppar förekommer normalt, men de är mycket ovanliga. Astras vaccin har redan getts till 20 miljoner personer och man har sett en allvarlig blodpropp hos 25 personer. Så verkligen väldigt få fall, men kanske i lite högre mängd än vad man normalt skulle förvänta. Världshälsoorganisationen WHO och Europeiska läkemedelsmyndigheten EMA har fortfarande bedömt vaccinet som säkert, även om biverkningarna följs mycket noga. I de data som presenterades i den amerikanska studien igår fanns inga tecken till ökad mängd blodpropp. Men de resultaten har diskuterats ytterligare idag. Det är viktigt att komma ihåg att corona är en allvarlig sjukdom och att risken att bli svårt sjuk i corona är mycket större än risken av att fara illa av vaccinet. Men Läkemedelsverket och Folkhälsomyndigheten har fortfarande inte fattat ett beslut om att starta vaccinationer med AstraZeneca-vaccinet igen. Även Janssen Silag har precis fått ett villkorat godkännande för sitt vaccin i Sverige. Det ger ett gott skydd mot svår covid-sjukdom, kanske inte riktigt lika bra skydd som Pfizer och Modernas vaccin till exempel. Det har dock 2 stora fördelar jämfört med de andra vaccinerna. Det behövs bara en dos av Janssen-Silags vaccin
Och det är viktigt i den här akuta situation som vi befinner oss just nu, när det gäller att snabbt få stopp på pandemin. Och det kräver inte frysning, så att det är sannolikt enklare att distribuera till utvecklingsländer. Jag skulle också vilja säga ett par ord om covid-infektion hos gravida kvinnor. Det verkar som om kvinnor som befinner sig i de senare stadierna av graviditet har en ökad risk att utveckla allvarlig covid-sjukdom. Det gäller särskilt för gravida kvinnor som har redan kända riskfaktorer som hjärtsjukdom, lungsjukdom eller diabetes. Barnet verkar inte vara i riskzonen, men det finns en ökad risk att barnet föds för tidigt, före graviditetsvecka 37. Vaccinerna har inte studerats på gravida kvinnor, så data om säkerheten under graviditet är begränsade. Vi vet sedan tidigare att icke-levande vacciner är säkra att ge till gravida och ammande kvinnor. Det finns inte heller någon känd mekanism för hur vaccinerna kan påverka fostret. Däremot skulle det kunna vara teoretiskt möjligt att om modern bildar antikroppar efter vaccinationen, så kan de antikropparna skydda barnet efter födelsen. Men här är det viktigt att gravida kvinnor är försiktiga och följer de nationella riktlinjerna och riktlinjer från WHO. Så frågan då, ska vi föredra ett vaccin framför ett annat? Ja, sannolikt kommer vi ha ett begränsat val. Myndigheterna kommer att besluta vilka vacciner som finns tillgängliga. De som vet att de har en allvarlig allergi mot någon av komponenterna i ett vaccin bör naturligtvis inte vaccineras med just det vaccinet. I allmänhet, och det är viktigt, så överväger fördelarna med vaccinet vida de sällsynta riskerna. För att övervinna epidemin så är en global distribution av vaccinet nödvändigt. Det betyder att vacciner inte får vara för dyra så att fattiga länder inte har råd med dem, eller att de kräver allt för komplicerad frysning. Vi vet att social distansering inte räcker för att stoppa covid-19. Vaccination är det enda sättet. Men eftersom det kommer ta lite tid innan vi vet hur effektiva vaccinerna är, och eftersom vi fortfarande inte vet om alla personer med underliggande sjukdomar kan vaccineras säkert, så är det viktigt att fortsätta vara försiktiga och visa hänsyn till andra. Och det innebär, skydda dig själv och du skyddar andra. Bär munskydd, håll avstånd, tvätta händerna med tvål och vatten, och man måste tvätta händerna en lång stund. Och följ rese- och arbetsplatsvägledning även efter att du fått ett vaccin. Tack så mycket, och jag vill tacka Margaret Yu på WHO som har hjälpt både mig och Gustav med presentationen. Tack så hemskt mycket, Katarina. Och jag upprepar en gång till, det börjar ploppa in några frågor nu. Att skriv era mailadresser med, så kan vi få mail ut till er med svaren, för jag tror inte att vi hinner med alla frågor ikväll. Då får ni svar skriftligen tillsammans på era frågor. Och nu går ordet vidare till Fader Andres. Unmutar du dig först? Okej, tusen tack Benedikta. Tusen tack både Gustav och Katarina för två fantastiska upplysande föreläsningar som underlättar också mitt roll just nu. Det har kommit flera, det har redan fått svar för flera frågor som fanns i luften. Men det är klart att efter ett år med pandemin har vi inte lyckats bromsa effektiv smittan. Vi har flera miljoner som vi har läst, med en 2 miljoner döda i hela världen. Och det enda sättet att stoppa pandemin är just genom vaccinet. Därför är det så viktigt fråga idag. Flera länder har jobbat hårt, investerat enorma resurser för det. Och nu har vi äntligen ett vaccin. Och den moraliska frågan är,
ska vi använda det eller inte? Finns moraliska skäl för att avstå från vaccinet eller betyder det bra att få lite upplysning om detta? Det finns moraliska frågor som jag har om nästa bild. Sammanfattat i fem olika frågor som ska gå fort. Det första om vaccinet är bra i sig. Om det är rätt att utsätta sig för vissa risker och biverkningar för att undvika en sjukdom och stoppa dess spridning. Den andra frågan var att om vaccinet i så fall skulle bli obligatorisk. Eller med andra ord, om man får välja att stå från vaccinet. Den andra frågan. Den tredje, är det moraliskt rätt att ta emot ett vaccin som har utvecklats eller testats på celler som ursprungligen härstammar från en abort som gjordes på 70- eller 80-talet? Det är en viktig fråga. Den fjärde, om man tar emot vaccinet, betyder detta att man stödjer eller främjar aborter eller forskning med abortceller i framtiden? Och den femte, är det moraliskt rätt att fattiga länder inte ska ha tillgång till vaccinet? Jag ska gå igenom dessa fyra frågor. Den första, det är förmodligen den enklaste efter den som vi har redan hört talat om. Kyrkan litar på experter på detta område. Om vaccinet är bra i sig, tillräckligt säker eller effektiv. Och vi har redan hört i dessa föreläsningar hur de fungerar. Vilka risker som finns. Och det är klart att myndigheterna bör också granska vaccinen ifall det dyker upp oväntade problem som har hänt med just med AstraZeneca. Men risken bör värderas i proportion med tillvisten. Och det är klart att vi, eller man tar ofta risken att begå en skönhetsoperation bara för en subjektiv estetisk vinst. Men med vaccinet, vinster är mer objektivt och viktigt både för individen och samhället. Nästa, just. Andra frågan är om vaccinet är moraliskt obligatoriskt. Och det är klart att ingen kan tvinga oss att ta emot någon behandling utan vårt frivilliga och helt medvetna godkännande. Det är en principiellt som finns. Och det är vårt samvete som är grunden för vår moraliska agerande. Och det är samvete som säger till oss vad vi bör göra eller inte göra. Men samvetets dom behöver vara rätt utdannat så att dess dom stämmer med den objektiva sanningen. Och den objektiva sanningen är ibland svårt att känna till. Och det är just kyrkans läras uppdrag att upplysa oss alla om detta. Men just i detta fall finns tillräckligt med vetenskaplig kunskap för att påstå att vaccinet är bra både för att skydda sig själv och för att hindra smittspridningen. Därför rekommenderar kyrkan att man tar emot vaccinet med tanke på den allmänna plikten som vi alla har att bevara vår egen hälsa och att inte sprida sjukdom, den plikt som vi alla har. Men det beror på samvetet förstås. Och det finns just nu två moraliska frågor när det gäller just samvetsfrågan. Nästa. Oj, det har gått upp till sammanfattningen. Det har gått väldigt fort. Måste gå bakom till en framåt. Just. Om det finns något samband med aborten, är det då moraliskt rätt att använda det eller inte? Den första frågan, eller den första påståendet, är att det är helt oacceptabelt att göra abort. Men den abort vi talar om gjordes inte direkt för att använda celler för forskning. Det skulle ha gjorts, tyvärr i alla fall. Så det saknas
orsakssammanhang som är en viktigt begrepp för att förstå vilken ansvar eller vilken samvete kan man ha just gentemot detta. Salerna har modificerats och odlats så många gånger att man kan inte längre kan säga att de är fostrets celler. Det är moraliskt fel att göra abort eller att skaffa celler från abort. Men det är inte cellerna i själv som är i själv som är förbannade av detta. Så det personliga ansvaret här beror bland annat på hur nära, kan man säga nära, man är själva, olika grader. Hur nära till själva händelsen. Det är inte samma sak att bara de som gjorde direkt abort, som absolut är omoralisk, inte heller de som dåvarande forskare som tog dessa celler från abort för att börja en forskning. Men det är inte samma distans och inte samma koppling för de nuvarande forskare som använder dessa celler 50 år efter för att leta efter en nödvändigt vaccin. Den annan ansvar är de som måste välja vilken vaccin ska användas i landet, det är myndigheternas ansvar. Men vår ansvar är just som ska vi använda eller inte. Och det finns vilket val finns. Tyvärr, vi har inte så mycket att välja. Absolut, det vore bättre att använda, om vi får välja, att använda en vaccin som har kommit ursprungligen från en abort, absolut. Det skulle vara vår val, men tyvärr kan inte välja. Så vår ansvar, den nästa bild, måste på något sätt tänka som kyrkans morallära använder begreppet materiell samverkan med det onda för att förklara just detta. Materiell samverkan med det onda, det är ungefär som att tolerera något. Vad betyder att tolerera något ont? Man accepterar något ont utan att godkänna det för att åstadkomma något gott. Men det är viktigt att tänka att acceptera något betyder inte att orsaka det. Att acceptera något ont betyder inte att man orsakar denna ont. Så det är väldigt viktigt att skilja den materiella samverkan med det onda från den formella samverkan med det onda som aldrig kan accepteras. Och det är lätt att förstå att man kan göra något med avsikt och själva handling kan som verkar något ont, det kan inte göra så, eller att vara inblandad på något sätt, men inte direkt inblandad på något ont utan att vilja den. Och det som det materiella som verkar med det onda kan accepteras bara om det finns några villkor, och det som måste studera i varje fall. Och i det här fallet, det första är att själva handlingen som man gör är god i sig. Att få vaccinet för att skaffa immunitet, det som det handlar om, att vaccineras, att låta sig vaccinera, det är just att få vaccin för att skaffa immunitet. Och detta, det är något gott att göra. Det är inte något fel i sig som handling. Och att göra det, och vi gör det med rätt avsikt, det är just för att försvara oss eller för att undvika spridningen. Den andra villkor är att handlingen inte har som direkt verkan det onda man inte önskar. Det är också viktigt att tänka att den onda som finns där, det är inte en konsekvens, en direkt konsekvens, en direkt verkan av min handling. Mitt vaccin har inte abort som direkt effekt. Och den tredje är att det måste finnas en proportion mellan den goda man vill uppnå och den onda man tolererar. Det är klart, det
det finns, absolut, det finns en ond som är en abort. Men det finns också i detta fall flera miljoners liv som finns på bordet, och det måste jag också tänka på då. Så nästa fråga är om min vaccin nu ska främja abort i framtiden. Det kan vara den svåraste frågan som finns. Är det ansvariga för framtida aborter om vi tar emot vaccinet? Och svaret är igen nej, om vi följer samma moraliska principer. Vi tänker på det som vi har just talat om. Men samtidigt är vi alla förpliktade att visa motstånd mot abort och dödens kultur. Det finns olika strategier. De som jobbar som forskare bör kämpa för att hitta nya vägar som använder adulta stamceller för forskning istället för celler från aborterade celler. Det är klart, det är kyrkans lära att tydligt har varit alltid mot abort, mot den här forskningen, men att börja en kampanj mot vaccinet kunde vara motverkande, tyvärr. Nästa. Jag vet inte om man kan. Okej. Så. Kyrkan vill påminna alla rika länder, läkemedelsföretag och andra myndigheter att vaccinet tillhör den allmänna goda. Det vill säga att man måste göra allt möjligt för att alla har tillgång till vaccinet. Påven har talat nyligen igen om detta. Och i praktiken, som Katarina sa, man bör anpassa vaccinets pris till dessa fattiga länders möjligheter och så underlätta utdelningen till dessa länder. Jag vill ge också två bilder som kan illustrera dessa moraliska principer som vi har talat just om, den samverkan med den onda materiell samverkan. Från skulle du ta ett tåg mellan Chicago och San Francisco. Tänk på spåret byggdes under 1800-talet av tusentals slavar, och många av dessa dog under arbetet. Skulle din tågresa betyda att du är för slaveriet? Eller att din resa ska främja slavarbete i framtiden? Tror jag inte. Skulle du acceptera en organtransplantation från en oskyldig person som har mördats i ett attentat? Skulle detta innebära att du godkänner terrorismen, eller att detta skulle främja framtida mord för att skaffa organ för transplantationen? Tror jag inte. Det har inte sagt samma, men det hjälper oss att tänka hur vi resonerar i moralteologi. Så som sammanfattning, hoppas jag kommer fram en till, den sista. Den har blockerats, men okej. Den har blockerats. Det har jag sagt, att baserat är något gott i sig, tillräckligt säkert, och det enda sättet att stoppa pandemin. Det moraliskt acceptabelt att ta emot den utan dåligt samvete. Det är viktigt att lugna samveten. Det klara man alltid har frihet för att vägra ta emot den. Vi måste respektera de andras frihet. Men de som inte vill ta emot den måste tänka också på dessa konsekvenserna som kommer efteråt. Vilket ansvar skulle du ha om du smittar någon i din närhet, om personen avlider, eller om man är beredd att leva helt isolerat resten av livet för att inte behöva på något sätt det vaccinet. Men det tror jag inte att det är ett alternativ. Sen, kyrkan respekterar de som inte vill ta emot vaccinet, men samtidigt det är också viktigt att kräva respekt för de många som vill ta emot den med gott samvete. Man kan inte belasta de andras samvete med vissa
ovetenskapliga påståenden som många gånger dyker upp. Så det är den sammanfattning som jag ville göra. Så tusen tack för att ni lyssnar och jag ordet tillbaka till Benedikt. Det är så många bilder, det är svårt att hitta henne. Just Benedikt. Ja, ja. Tack så hemskt mycket för Andres för den presentationen. Och stort tack till alla våra talare. Vi har lärt oss nu hur viruset och vaccinet verkar. En hög vaccinationsgrad är en förutsättning för att uppnå flockimmunitet. I vissa europeiska länder har vaccinmotståndet lett till en återkomst av tidigare utrotade sjukdomar som exempelvis mässling. Utvecklingen har fått WHO att lista vaccinmotståndet som ett av de främsta hoten mot den globala hälsan. Kyrkan lär att abort är ett inneboende ont, men vaccinernas koppling till abort är avlägsen och inte pågående. Ingen som accepterar covid-vaccinet hade något inflytande över de aborter som härledde cellinjerna. Genom att ta emot vaccinet hjälper vi att bromsa smittspridningen och undvika sjukdom och död och utan att för den skull acceptera abort. Att ta emot vaccinet är ett beslut som man måste överväga med sitt samvete genom att ta hänsyn till kyrkans lära och till sin nästas hälsa. Alternativet till vaccineringen är fortsatt ökat social distansering med allt vad det innebär. Jag tittar på klockan och jag tycker att vi hinner med en... Vi har fått in ganska många frågor och jag lovar att jag skickar ut en massa mejl senare. En fråga som jag vill ta upp är på vilket sätt är skillnaden till ett vanligt förkylningsvirus, covid-viruset annorlunda mot ett förkylningsvirus. Är det Gustav eller Katarina som vill svara på det här? Vill du svara, Katarina? Jag tror du kan svara bättre. Covid är ju ett mer aggressivt virus och gör att infekterade individer har en större risk för allvarlig sjukdom och även naturligtvis för att avlida i sjukdomen. Men vi hör alla rapporterna från sjukvården som är väldigt belastade. Det är många patienter som behöver sjukvård för att klara sig igenom sjukdomen. Och så är det inte i den utsträckningen alls med vare sig influensa som visst kan vara allvarligt och aggressivt ibland. Och framförallt inte med vanliga förkylningsvirus. Kan du ge svar på i procent på frågan någon här? Siffrorna är ju ganska svåra och de kommer nog ta lite tid innan man har visat exakt var överdödligheten kommer att ligga och hur stor överdödligheten det här senaste året är eller kommer visa sig vara. Det finns en överdödlighet, det tror jag att det är, så långt är det helt tydligt nu. Det var inte alldeles säkert i början, men nu vet vi att det är så. Men exakt hur stor den blir, det kommer vi inte kunna säga förrän vi har lite längre sikt. En annan fråga som kom upp var om man skulle kunna använda organoid istället för cellinjer från foster. Katarina eller Gustav? Du svarar Gustav. Jag tror det är bättre om du svarar på den frågan, Katarina. Du har är mer påläst om cellinjerna och hur de kan användas. Man kan ju säga att fostercellinjerna är en olycklig historisk rest som vi lever med i vaccinutvecklingen, därför att det finns så mycket erfarenhet, så mycket validering och godkännande från myndigheten. Men forskningen går absolut framåt.
Det finns IPS-celler, alltså inducerade pluripotenta celler till exempel, som man kan göra ifrån vanliga hudceller och också på ett robust sätt få att växa i laboratorier. Så självklart tycker jag i framtiden att den här typen av kontroversiella ursprung och den typen av cellinjer kan komma att bytas ut mot andra modernare varianter på sikt. Men det kräver tid att utvärdera de metoderna så att de är helt säkerställda. Tack Katarina, och det ger ju också delvis svar på den här frågan som ställdes i chatten. Om man idag säger ja till covid-vaccin, vad är då det nästa som kommer? Så om utvecklingen är åt det hållet att man går ifrån fostercellerna, är det ju problemet löst så småningom. Tack så hemskt mycket för alla frågor och framförallt tack så hemskt mycket för alla er som har bidragit till det här. Och nu vill jag ge över ordet till biskop Anders och avsluta med en bön för alla som har blivit offer för covid-viruset eller berörda på olika sätt. Så om du vill avslutningsvis be en bön, så är jag tacksam för det. Herre himmelske Fader, vi ber om ditt beskydd för alla som hotas att bli sjuka. Vi ber att de som är sjuka helas och att de som du har kallat till dig från denna värld får den eviga vilan hos dig. Hjälp oss också att göra allt vad vi kan för att stödja och hjälpa vår nästa i nöd. Hjälp oss att ta vårt ansvar i denna pandemi. Och hjälp oss att lita på att du är med oss i allt detta svåra. Så att vi, trots all nöd, trots all sjukdom, ändå kan leva till din ära och vår nästas bästa. Det ber vi om i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tusen tack, kära biskop Anders. Och tusen tack alla som deltog. Vi var en väldigt fin stor grupp ikväll. Inspelningen av den här timmen kommer publiceras på Respekts hemsida www.respektlivet.nu. Och så småningom, och där kan ni alla lyssna en gång till, eller alla som inte har hunnit vara med ikväll kan lyssna på det här. Nu säger jag god kväll och adjö till er.